vad fan gör du? Härligt! Kul! Det stötte på kablen nu. Fint! Vad fick du den här på för något då? Jag fick en vabler. Bra majstri. Ah! Jämliga. Okej. Okay. Nu plockar fina vallt som jag har. Härligt! Man måste ju vara på. Nej, det finns ju. Dra upp lite. 1130. Och skriva ditt namn där också. Ja. Det är personer som har fiskat i lagan idag. Och det här är ett fint initiativ utav Vidöstens fiskevårdsförening som då använder en del av sitt överskott ifrån fiskekortsförsäljningen ute i Vidösten för att hålla fisk här i lagan. Och nu hoppas vi att ni fortsätter att fiska. Det kommer att kosta 100 kronor per dag. Och det kommer att göras åtminstone 2 isättningar av fisk till under det här året. Så passa på, det är ju synnerligen exklusivt att fiska laxfisk mitt inne i sin stad. Det är inte så många som kan stoltsera med det.
Och vi har ju haft en mängd utställare. Mycket trevligt, tack för att ni ville komma. Hoppas ni haft många intresserade som har undrat om just er verksamhet. Då så, då går vi vidare till en av dagens höjdpunkter. Den stora höjdpunkten är naturligtvis att få fisken. Men nu kommer man då ha möjlighet att premieras för att man har fått fiskar. Och precis som när det gäller fiskekortet så får man ta 2 stycken prickiga fiskar per dag. Och det är den sammanlagda vikten av 2 stycken fiskar som räknas idag. 3:an vet jag här, jag ser honom. Det är Adnan Efendik och han fick hela 1,98 kilo. Välkommen fram! Får du välja? Vilken du vill ha? Vilken du vill ha?